Kommentarer är ett väldigt bra sätt att samarbeta kring en text. Och det är väldigt enkelt att göra en kommentar. Du gör helt enkelt så att du markerar den text du vill kommentera. Och sen kan du högerklicka och välja ny kommentar och skriva en kommentar. Och som du ser här ute i kanten så får kommentarerna automatiskt olika färg. Och de får normalt sett också namnet efter den som är inloggad på datorn. Om du har fått en kommentar i en text och vill svara på den så kan du föra muspekaren över kommentaren och klicka på den lilla svararutan. Och på så vis så kan man konversera runt texten. Men trixet med kommentarer är att de kan se väldigt olika ut. Och jag ska visa lite olika sätt att titta på och jobba med kommentarer i Word 2013. Vilket är den version av Word som vi just nu har installerat i datorsalarna. Ibland när du får ett dokument så ser det kanske helt enkelt bara ut så här. Det finns små pratbubblor i marginalen. Och genom att klicka på en pratbubbla så får du upp den kommentar som är kopplad till pratbubblan. Och då ser du också markerat vilken del av texten det är som är kommenterad. Men det här blir ju lätt lite oöverskådligt och knepigt. Och hela nyckeln till att få det överskådligt den finns här på fliken Granska. Om du klickar på fliken Granska så kan du välja att du vill visa kommentarerna på olika sätt. Ett sätt är helt enkelt att välja Visa kommentarer. Så här. Och då hoppar de ut i sidan. Och om jag tar bort Visa kommentarer så ser jag bara texten igen och så de här små pratbubblorna. Ett annat sätt att välja det är att gå in här där det nu står Enkel markering och välja All markering. Och det var den inställningen jag hade från början. Där jag ser kommentarerna och även liksom linjen in till det som är kommenterat. Och ett tredje sätt att visa det är att välja här där det står granskningsruta. Och välja till exempel lodrät granskningsruta. Och då får du en sidomeny här där du ser alla kommentarer från dokumentet. Och vill du hoppa till en kommentar så är det bara att klicka på den. Och så hoppar du direkt till det stycket och den kommentaren. Om du har fått kommentarer från din lärare om saker du behöver ändra i texten så är det kanske inte så stor mening med att sitta och besvara de kommentarerna utan du vill helt enkelt göra ändringen. Och då kan du gå in och göra ändringen. Och när du har gjort ändringen så kan du om du vill välja att du vill ta bort kommentaren för nu är ju allt som det ska vara. Och slutligen, ibland kan det ju vara så att du vill läsa ditt arbete helt utan kommentarer för att själv bilda dig en uppfattning. Och då ligger också det på fliken Granska och där kan du välja att du vill se ingen markering. Och då ser du arbetet precis så som det var från början. Men kommentarerna finns fortfarande kvar i så fall och kan plockas fram genom att välja all markering.